Hejsan, mitt namn är Lotta Karlberg och i den här filmen så ska jag visa dig på vad olika företag har gjort med sina fanpage-sidor och på vilket sätt de har marknadsfört sig, och så ska vi se skillnaden på olika butiker. Nu har jag tagit som exempel här matvarubutiker, och som ni ser framför er nu så har ni ICA. Och ICA har ju verkligen tänkt på det här. För det första har de 120 000 medlemmar eller fans på sin sida. Och under en period här så har de haft då kompispris. Och här har de till exempel låten. Du kan ladda ner den som ringsignal och så vidare. Helt rätt när det gäller på att tänka sig inom sociala medier. Sen om vi då går till Konsum. Här ska ni få se. Där är Konsum. För det första så hittade inte jag någon affär eller någon sida rättare sagt bara för Konsum. Utan jag hittade här Konsumkrysset. Ja, de har 17 likes på den här sidan. Och det är ju inte så konstigt när den ser ut så här. För det första har de inte skrivit någonting inne på loggen. Och du har ingen landningssida att komma in till heller. Sen hittade jag Konsumhallen. Det verkar som att Konsum har då uppdelat i olika butiker. Alltså varje butik kan då lägga upp sin egna fanpage-sida. Så här hade vi Konsumhallen. Samma sak här. Den här ger väl inte så mycket information. De har bilder på hur det ser ut inne i butiken. Ja, det kan ju vara trevligt. De har ingen landningssida i huvud taget. De har ju 30 likes och 53 incheckningar. Så det verkar ju vara en bra affär på det sättet. Många som går dit och besöker dem. Men som sagt, de har inte satsat någonting på just att använda sig av Facebook. Sen tar vi en affär som heter Citygross. Här så har de ju verkligen någonting extra. Här har de då bilder på kunder som har skickat in. Olika bilder med gristryne. Eftersom de då säger att de har svensk griskött. De har verkligen tänkt på det här med hur de ska locka till sig kunder och så vidare. Så för min del, jag tycker det är en jättebra sida. Jag vet inte, ni ser inte det här just nu, men det är alltså över 12 000 fans på den här sidan. Sen går vi vidare till Willys som också är en butikskedja, matbutikskedja. Samma sak här, de har också tänkt på det här. Här har vi till exempel veckans tips från våra grillmästare. Hur bra som helst. Lägger ut olika saker varje vecka. En trevlig sida att titta på. Och efter det så tog jag fram en sida som heter Lidl. Det här hittade jag. Det var den enda jag hittade på Lidl. Som ändå är en ganska stor butik. I alla fall där jag bor i Uppsala. Och den här är bara på tyska. Det fanns inte en enda sida på svenska. Jag kunde hitta några sidor som kanske hade en eller två likes, men ingenting mera. Och vem av oss från Sverige går in och tittar på den här sidan då allting är på tyska? Det är ingenting som talar om vad vi har här i Sverige. Så här kan ni se lite olika sidor. Så om jag tar igen ICA som verkligen har lyckats med sitt kompispris. Barnen verkar ju verkligen älska det här med kompispris. Själv har jag två barn och de spelar den här låten hur många gånger som helst. Konsum sen, som inte alls har tänkt i sociala medier än så länge i alla fall. Det säger ingenting om vad de har för någonting i sin butik eller bara det här med att kunna lägga ut recept eller så. Citygross som verkligen riktar sig till sina kunder. Willys som också riktar sig till sina kunder med att lägga ut olika recept. Och sen då Lidl som bara var på tyska. Så här kan ni se lite olika sätt som folk har, eller butiker rättare sagt, har gjort för att marknadsföra sig ute på Facebook. Det finns stor spridning på det och alla har ju verkligen inte lyckats. Det är väldigt, väldigt många som ligger långt efter här. Och just där, vad är det som lockar kundens blick när de kommer in på en fanpage-sida? Som här på Konsum, inte lockar den här mig i alla fall. Jag går ju genast härifrån. Det är ingen idé att jag går in och gillar den här sidan, för det finns ju ingenting på den heller. Så det var lite grann för mig. Jag önskar er alla en riktigt bra dag. Tack och hej!